Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om det här berget. Vi ska nämligen prata om mina absoluta favorit neutrala ögonskuggspaletter. Och det här blir mycket av en referensfilm som jag kommer att länka till när ni frågar mig om tips på neutrala paletter. Och neutralt är ett ord som jag tror kanske används fel ganska mycket. Det behöver inte vara brunt etc. Men det blir ofta det ni pratar om, så det är mycket det jag kommer referera till. Neutrala paletter som funkar bra till vardags. Jag har i alla prisklasser. Vissa som är jättelätta att få tag i, vissa som är svåra att få tag i. Men det här är alltså det absolut bästa jag har i mitt enorma skåp här bakom, med neutrala paletter. Och det finns någonting för alla i den här videon garanterat om ni söker efter neutrala paletter. Och det finns garanterat, och då menar jag garanterat också, möjligheten att göra en sån här färgglad om ni vill ha det. Men jag tänker att jag börjar med neutrala. Och det är ingen hemlighet det första jag ska berätta om. Och det är det dyraste i hela den här högen, men också det absolut bästa. Här har vi liksom Rolls Roycen, the best of the best. Det är Natasha Denona. Och jag har deras två stycken mest neutrala paletter som ändå har någonting lite att ge. Och jag har då, det här är Natasha Denonas Bronze Palette, som är en varm brun palett. Den har en mörk brun, den har flera stycken skimmer, den har flera stycken matta. Och jag älskar allting som har med brons att göra. Sen har den fått en syskon och det är Glam. Och det är den kalla eller mer neutrala varianten. Som ni ser så är de väldigt lika, men också väldigt olika. Uppställningen är ungefär detsamma, går från ljus till mörkt, men det går också i kallt och det går i varmt. Det är inga typ så här röda eller gula, och det är inte typ bara svart och vitt, utan det är gråskalan emellan i båda varianterna. Och det här är liksom the crème de la crème de la crème. Om ni vill ha en lättarbetad skugga som funkar bra för vardag och fest, då är det definitivt någon av de här som är eran, vad ska man säga, White Knight helt enkelt. Det här, this is it liksom. Med det sagt, jag kommer prata om jättemycket billigare ögonskuggor här, om ni känner att Natasha Denona kanske inte riktigt är den prisklassen som ni har råd med. Men de här är verkligen fantastiskt fina. Bronze och Glam har den, också den bästa formulan som Natasha Denona har, tycker jag. Retro har också släppts efter de här, och den är också jättefin. Men jag tycker ändå inte att det är en neutral palett, även om det är en mer muted palett liksom. Så mina absoluta favoriter i neutrala ögonskuggor är lätt de här två busarna ifrån Natasha Denona. Så Bronze om du gillar en varmare skugga, och Glam om du gillar en neutral till kall ögonskugga. Och det kan bara du avgöra. Sedan har jag faktiskt två alternativ till, och jag kommer prata om dem jättekort. Det här är Mini Sunset och Mini Nude ifrån Natasha Denona. Och jag vet inte om ni ser här precis i den här lilla backen som står här bakom, så har jag jag har alla de här minipaletterna från Natasha Denona. Och vill man börja och testa deras formula, men inte vill kommitta till en av de större paletterna, så är de här två jättebra neutrala varianter. Den här är varmare givetvis, Mini Sunset som ni har också på namnet. Och Nude tycker jag är neutral mot det varma. Jag har inte öppnat den än som är kall, alltså Mini Glam borde det väl vara då, eftersom det är den som är den kalla, eller? Men de här är jättebra om ni vill kommitta. Och jag ska säga att de här finns jättemycket roliga färguppställningar, massa neutrala, några lite mer, lite mindre. Och övertygad om att ni kan kika på en sån först om ni inte vill kommitta till en Natasha Denona. Och det är de dyraste paletterna. Jag tror att jag går typ från någon typ av dyrast till billigast. Här är det två märken nu som är typ i samma prisklass, men det här är en fantastiskt bra neutral palett. Det här är Urban Decay Naked Reloaded. Jag hatar förpackningen, den har som en sån här tyg, den är liksom puffig här. Men det här är en av de absolut mest spännande neutrala paletterna. Alltså neutrala paletter behöver faktiskt inte vara tråkigt. Och här tycker jag att de har gjort något jättebra, de har proppat in lite rosa här. De har både det mörkaste och också det ljusaste, de har blandat med typ skimmer och något lite roligare skimmer. Jag tycker att det här är en jättefin palett. Om jag fortfarande frilansade som makeupartist, då hade jag använt den här så mycket på brudar, tärnor, baler. Den här är också en typisk sån palett som passar helt fantastiskt till både dagtid
och till kvällstid. Och det kan också göra väldigt mycket med den, just att det är lite lite varmare här, de är väldigt neutrala, det är den här lite mer rosa. Jag tycker bara att de har gjort den här paletten otroligt, otroligt, otroligt bra. Och jag gillar överlag Urban Decay's formula, de är väldigt mjuka i formulan och de är inte speciellt högpigmenterade, utan de är väldigt uppbyggnadsbara och väldigt mjuka, vilket gör det väldigt, väldigt, väldigt populärt bland nybörjare. Eller någon som vill ha, vet att man vill ha en väldigt mjuk look. Många som gillar till exempel Kaia Cosmetics formula skulle gilla till exempel Urban Decay's formula. För att de är mjuka i formulan och väldigt lågpigmenterade. Så det är ett jättebra tips. Och jag har också ett annat kort tips som jag har haft flera stycken genom åren. Men det här är den som jag har köpt relativt nyligen. Ny faktiskt. Och det här är Naked 2 från Urban Decay. Och det här är alltså deras Basics line. Nu ska vi se här. De här är lite svåra att få upp med naglarna. Det här är en perfekt liten palett. Samma sak, precis samma formula som i Naked Reloaded. De är från samma alltihop. Men här har du jätteljusa till något sån här mörka, bara matta skuggor. De är neutrala, nästan lite kalla. Till exempel den här och den mörkaste är väldigt kalla, resten är väldigt neutrala. Och det här är ju perfekt för de som gillar mer sotade ögon, men även till vardags givetvis. Och väldigt mycket så här. Det är väldigt många som gillar bara till vardags, du vet, sota lite brunt i själva globskuggan och sen lite ljust på locket liksom. Och den här är jättefin till det. Och återigen, här har de några uppställningar, men jag tycker att det är den här som är allra, allra finast och mest unik. Och ja, jag gillar den här supermycket. Jag tycker att det är ett jättebra alternativ om man gillar den typen av makeup, som sagt. Och jag älskar att ha den här med mig som ett kompletterande grej till till exempel. Jag har lite mindre typ färgglada paletter, men det är inte alltid som jag bara vill ha färgglatt på mig när jag till exempel åker någonstans, utan jag kanske vill sota upp det och göra lite mörkare och ha lite på locket och så. Och den här är bara riktigt bra. Också riktigt bra till bryn kan jag säga, i och med att de har de här kalla eller neutrala färgerna. Så jättebra om du inte vill ha en brynprodukt med det till exempel. Nästa märke är mitt absoluta favoritmärke i hela världen. Och efter Natasha Denona så är Anastasia Beverly Hills mitt absoluta favoritmärke på ögonskuggor. Och de har också min mest använda neutrala ögonskuggspalett genom tiderna. Jag har tagit slut på en hel själv. Jag har tagit slut på typ en och en halv ish i mitt makeupartist-kit sen när jag fortfarande frilansade. Och det är helt enkelt den absolut magiska neutrala paletten på marknaden. Och jag hatar också förpackningen på det här, men det här är alltså Soft Glam ifrån Anastasia Beverly Hills. Och det här är en ganska varm palett. Den är inte överdrivet varm. Den ser varmare ut än vad den är, för att den här till exempel och den är väldigt varma. Men här har vi en kall skugga, väldigt neutral, väldigt neutral, väldigt neutral. Så jag skulle säga att det är den, den och den som gör att den ser väldigt varm ut. Resten är inte speciellt varma, den är väldigt mellan neutral helt enkelt. Och det här är liksom, this is it. Alltså, det här är den paletten som jag rekommenderar allra flest människor varje år, för att jag tycker att det är en otroligt trevlig neutral palett. Samma sak som tidigare, väldigt mycket djup, du har väldigt mycket du kan använda till vardags och väldigt mycket du kan använda till fest. Och det jag kan säga också med den här, till skillnad från de andra formulerna, Natasha Denona är, om jag ska gradera dem lite, så är det Urban Decay minst pigmenterade och sen kommer Natasha Denona, sen har du Anastasia Beverly Hills. Det är en stor skillnad. Anastasia Beverly Hills är otroligt smöriga, lätta att arbeta med. De skimriga är otroligt pigmenterade. Alltså, om jag bara gör så här nu, jag tar två stycken rakt upp och ner. Alltså de har ett otroligt kick-up. Och då är ändå min palett ganska gammal vid det här laget, så den har liksom torkat upp lite grann. Men, och de matta är så pigmenterade och så lätta att jobba med. Och det är en fröjd att jobba med. Det går väldigt, väldigt snabbt och det är väldigt, väldigt enkelt. Och därför gillar jag det super, super mycket. Och det här är en ganska gammal palett från Anastasia Beverly Hills, som sagt. Det är ganska länge sedan de lanserade det. Men de lanserade faktiskt ganska nyligen den här. Och jag tänkte, det här är kanske inte, jag hör egentligen kanske inte hemma här, men jag vill verkligen visa den, för alla kanske vill ha en mindre palett. Här har de då släppt Soft Glam 2. Och om ni tittar på dem bredvid varandra så är de väldigt lika. Det är några nya färger och några som är med. De är väldigt lika varandra, filen är väldigt densamma, men de är inte riktigt identiska. Och den här är så, alltså för det första så har jag inte använt den jättemycket, för att jag har inte rest så himla mycket i och med pandemin. Men det här kommer liksom bli en superfavorit hos mig när jag börjar liksom föra mig
mer runt världen och Sverige. Men jag älskar i alla fall den här. Den har en svart som är helt fantastisk. De här skimrarna är magiska. Valt ett jättebra urval. Det här är ett superbra alternativ. Och då menar jag verkligen superbra alternativ om ni vill ha en liten palett som är lätt att resa med. Jag tycker det är synd att de har det här jävla välvet, för de blir rätt skitiga ganska snabbt. Men om du bara kan komma över det, så är skuggorna så, så bra. Och Soft Glam är så, så bra. Och jag måste också ta med den paletten som faktiskt vann årets palett, alltså neutrala palett för mig 2021. Och det är Anastasias senaste palett, och det är Primrose. Det enda jag inte tycker om med den här är att det är två stycken stora skuggor. Jag önskar att de hade gjort två stycken små, eller bara skippat dem, för den är jättefin så här. Men det sagt, det är inget fel på de här större skuggorna. Tanken är att man ska använda dem både i ansiktet etc. Men färgerna blir lite off på mig, så jag kan inte dricka, eller jag kan göra det, men jag, nej jag vet inte. Alltså jag tycker att den här är så fin. Den är inte riktigt lika neutral som de andra paletterna i den här. Av den enkla anledningen att den är ganska, den är liksom rosa. Det är verkligen en koppar eller en orange nästan. De här rosa lila liksom gör att den sticker ut lite. Men den är så fin. Så om ni vill ha en neutral palett som har lite mer kick liksom, då tycker jag definitivt att det här är ett alternativ. Och det är den bästa formeln som Anastasia nästan har släppt. Alltså de här skimrarna är ännu mer bonkers. Ännu finare. Så lätt att jobba med. Jag älskar alltid med den här. Det är precis på samma sätt som jag beskriver Soft Glam innan. Pigmenterade men väldigt lättjobbade. Och det är inte en självklarhet ska jag säga. Pigmenterade men väldigt lättjobbade. Men du kan också liksom bara blända ner dem. Den här är så fin. Och här verkar de i alla fall ha skippat den här velvet-filen som de har kört på i ganska många år. Och det gör mig superglad. Så det är mina tips ifrån Anastasia Beverly Hills. Nu börjar vi gå till de lite billigare, och den dyraste av de lite billigare tror jag är Indie Beauty. Jag tycker att det här, Indie Beauty släppte två stycken quads, alltså två stycken, en varm och en kall. Det här är Lea, det här är Chloe, och det här är alltså, vad ska man säga, det här är två stycken quads. Det är tre matta skuggor och ett skimmer i varje. Perfekt för att bygga dina vardagsluckor. De är jättetrevliga att ha med sig. Superfina skimmer, superfina matta skuggor. De är inte jättebilliga, så de får ligga här någonstans emellan mjölk och guppa. För att du får ju liksom inte lika mycket som i en fullstor palett. Men alla vill inte heller ha det. Jag älskar att de har kört en kall och en varm. Och de är jättefina. Den kalla är lite mer åt det lila hållet som ni kanske ser här. Men de är väldigt, väldigt härligt pigmenterade, lätt att jobba med. Det enda som får negativt för mig är att jag gillar inte så jättemycket att de är runda. Men jag respekterar ändå det. Alltså det är inte ett absolut måste för mig. Jag hoppas att de släpper flera i det här formatet. För att jag tycker att formatet är väldigt bra. Jag vet som sagt att det är många av er som inte vill ha en stor palett mer. När ni sticker till flick eller pojkvän eller vill ha med sig till skolan eller när man pendlar och sminkar sig på pendeln eller vad man nu gör. Det är inte alltid liksom man vill det. Och, eller efter gymmet eller skolan eller whatever. Superfina paletter i alla fall. Ifrån Indie Beauty. Jag har ingenting annat att säga än att de här är jättebra. Hoppas att Indie Beauty släpper fler. Nu vet inte jag exakt i vilken ordning de här fyra är prismässigt, men de är väldigt, väldigt billiga. Så jag börjar med den absolut största. Och det här är då den största paletten som jag har. Och den här finns, det här är den största. Det finns i två mindre storlekar. Alltså jag tror att det är 12 och 9 eller 12 och 6 stycken. Det här är den stora, det är den jag har. Och de har bytt förpackningarna, så jag har faktiskt typ inte använt den här sen den bytte förpackning så jättemycket i alla fall. Det är några som är nuddade i. Men det här är Fiery ifrån Beauty Bays egna märke. Och Beauty Bays egna märke är magnifika. Alltså de är så bra. Den stora färgglada regnbågspaletten är liksom dröm. Och den här är så fin. Den här är onekligen väldigt varm. Och som sagt, bli inte avskräckt av att den här är jättestor. Utan det finns flera steg neråt som är superbilliga om man vill ha mindre. Och de är lika väl kurerade. Superfin palett om man gillar varma skuggor. Superfina skimmer, superfina matta. Du har allting från det ljusaste bruna till lite mer så här orange och röd poppigt. Jag saknar en gul i den här. Jag hade så gärna sett en gul och typ en mustard yellow. Annars är typ det här den perfekta paletten. Alltså ni vet ju att jag älskar ju rött, orange, gult. Jag släppte min egen palett med Gloss Gods för 1,5 år sedan. Och gud, det har gått 1,5 år. Det har det fan gjort. Och den är ju i de tonerna. Det här är liksom livet tycker jag. Och den här är så himla fin. Så vill ni ha en stor palett så de är jättebra. De finns i flera andra. De har flera neutrala. Och de har också flera stycken färgglada. Om man vill ha lite mer poppigt än så här. Men den är så fin. Och kostar typ ingenting. Alltså
De är så billiga. De här är alltid slutsålda. Och jag tror att jag kan ta lite av credden. De här säljs på Lyko. Det här är Catrice. Och det här är Catrice 5 in a box. Känner ni igen de här kanske? Jo. Det här är så tydligt att det här ska vara en dupelidup. Alltså jag tror till och med att det här är dupen för den här. Om inte jag missminner mig. Men alltså de här är så lika i paketering och sånt att de... Alltså paketeringen måste vara från samma ställe. Det är liksom... Det finns inte en chans att de inte är det typ. Alltså de är så lika. Du kan inte se någon skillnad. Alltså skruvarna ser liksom identiska ut. De här är från Catrice Cosmetics. Kostar 50 spänn. Inte ens 50 spänn på Lyko. Och de här är helt fantastiskt bra. Väldigt, väldigt lika. Natasha Denona faktiskt i formula. Vilket jag inte säger lightly. Men det är lite samma grej där. Mellanpigmenterade är väldigt lätt att jobba med. Den stora skillnaden tycker jag är skimrarna. Jag tycker att skimrarna gör Natasha Denona lite bättre. Men alltså det kostar 50 spänn. Så om ni får tag i de här på Lyko, vänta inte. För att de säljer alltid slut. Och de här finns i flera varianter. Jag tog bara fram den mest neutrala. Och den är jättefin. Wet n Wild har också flera stycken. Det här är en som jag knappt har rört. Men jag tog den som är mest neutrala. Men jag har använt den. Och jag har flera som jag har använt mycket mer. De har en mörkgrön variant som är helt fantastisk. Det här, de här... Typ omsläppte de under 2021. Det här är deras color icon. Och det här är Call Me Sunshine. Väldigt varm men väldigt fin. Alltså väldigt väldigt fin. Lätt att jobba med. De här skimmerna är också liksom så fina. Alltså jag kan inte beskriva. De är verkligen så fina. Och här har ni ändå något mörkt och något ljust. Som ni kan, jag vet inte om ni ser, men som ni kan jobba med. Som sagt både från dag till natt. Och ja, superfina. Ja, de här måste nämnas i en neutral, för de är jättefina. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt jättefina i den här videon, men det är ju en favoritvideo. Det är ju verkligen en tipsarvideo. Så, superfina de här från Wet n Wild. Och det sista kortet, som jag hoppas verkligen fortsätter att säljas för alltid. Det har varit lite snack om den saken. Det här är från Makeup Mecca och det är deras Back to Basics i Burnt Tones. Alltså, wow. Den är varm, även den här. Jag gillar ju varma skuggor, jag gillar kalla också. Men jag tycker företag är lite dåligare på att göra kalla skuggor. Men den här är så fin. Jag har ingenting negativt att säga om den här. Den är så billig. Och den här förpackningen är så bra. För det första så älskar jag pappförpackningar. Den dagen man ska återvinna dem så kan man göra det. Och jag älskar att de är lätta att förvara, lätta och stora. Superfina färgen här finns i en jättefärgglad, i en typ med rosa tonad. Alltså den här Back to Basics grejerna är typ en av de bästa grejerna Makeup Mecca någonsin har släppt. Och den här är helt fantastisk. Jag har också det här. Den här är lite mörkare än många av de andra, så det beror lite på vad man egentligen har för preferens. Mellanpigmenterade, jättefina skimmer. Och ni får jättegärna ställa frågor. Det där är mina absoluta favorittips på neutrala ögonskuggor. Och som sagt, vad som är neutralt etc. Det avgör du alldeles själv. Men oavsett så hoppas jag att ni tyckte om den här videon. Jag hoppas att den hjälper någon. Dela den med din vän som söker neutrala skuggor etc. Dela den i Facebookgrupper och blom, vad ni än vill. För här har ni liksom riktigt, riktigt stabila rekommendationer i alla prisklasser. Och jag är övertygad om att du kan hitta någonting som du gillar i den här videon. Tack för att du tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera, så syns vi igen snart.